Han har pushat i mid. Döda. Han får ju. Henne döda. Drona, drona. I know exactly. Ja, han är. Han är det. Oh, jävla avspack. Kim ber dem. Åh oh, jävla, jag blir fast här lite. En är dörrad, en är dörrad fortfarande. Kan du hålla mig här? Ja. Jag tror en är nere dörrad. Kukunga alltså. En kommer se. Han är inne här nu. Den där klicken upp. One enemy remaining. No more secrets. Revealing area. Last player standing. Åh, nog att han inte dör då. Nice. Han är skadad. En kvar. Han var bakom mig. Han var mot C. Ja, ja. Jag håller lången. Jag tror han tepade. Han tepade någonstans. Han är typ jag tror, i... Jag tror han är mot vänster. Ja, jag tror han är vänster. Standing ahead. Kan lika nog window. Jag såg honom här. Nej, han är här. Såg jag! Det var bra där klicken alltså att vi spelade samma. Alltså det vet jag. Är det där alltså, helt ärligt? Det går, jag kommer inte så jävla snabbt, ja. Speciellt med ulten där också, de kan inte träffa dig. Ja, alltså grejen är, jag måste fan läsa mig för reset. Ja, jag vet, för jag reset vet. Du kan resetta ulten. Ja, two kills. Med ulten. Ah, trigger alltså, en electric slide. Du kan typ så här, du kan typ animation cancella din glide på något sätt med ulten i slutet så att du får en extra. Alltså det finns någon sån här sjuk. Ja, det är på varenda second kill så är det reset. Ja. Men inte den reset jag menar. Det är så här. Nice. Oh, det var två där va? Jag kommer till det. Suppress. Jag såg ingen på långa just nu, men det kan vara inte. Jag hörde att det var Kay och Ulta. Kay? Oh my god, vad händer? En till suppression här. En är mid. This way. Go, go, go. Nej, de är där i spawn. Vänta, jag kan komma bara steambeakarna. Jag har steambeakarna. Vänta, akta, inte. Oh, sorry. Du är snabb nu, Kay. Ja, hoppa och kniva. Han är där och vänster, bakom mig. Kniva sista eller? Nej, det är Reina faktiskt. Nej. Alla, vi vill kniva honom. Åh, se! Va? Jag såg henne. Han var vänster sidan. Såg henne, men sen när hon sköt mig så såg jag inte vad hon sköt mig från. Och jag, hon sköt mig. Skum. Långt. Måste gå och se. Hon kan typ gå B också, eller? Nej. Hon kommer se. 10 seconds left. Yes! Fan, vilken fin runda jag hade. Jag ville, vet du vad jag ville göra där? För hon hade så lite. Jag kör in. Sight clear. Spike down B. Nice. En kitchen där. One enemy remaining. Han är AWP med pizza. Eller han är pizza med AWP. Det sista kvar. Jag kollar den här piken och klickar. Kolla hitåt. Sitter med min bot så. Kolla en gång. Jag kan inte. Jag är inte död. Nu är jag död. Ja. Jag gick och död. Jag ser döden då. Han kom vänster. You will not kill my ally. Han healar nubben. Åh! Oh! They're all dead? I have more tests to
to run. Rar man, det här är ju fan 4v5 typ ju. Ja, det är det man. Rar man. Rar man i deras lag alltså. Fy fan alltså. Skulle han vara någon? Jag går och ultar B så bara går vi och vinner. Ingen är med eller? Någon måste typ... kan inte du glida förbi vinkeln? Ja, ja. Den här vinkeln? Ja, ja, glid, glid. I'm out of here. Get out of my way. Jag ultar. Nej, jag kan inte... Han ska ju backa mig. Ja, det ser ut som vi behöver den. Can't use it. Reload. Watch out! Coming through! Reloading. Take this! Gotta go! Healing. Out of charges! Attackers win. GG! Bibi babubu! Ba ba ba!